Ingen spelare där inne, men vad gör väl det när Södertälje släpper in det här poänget? Södertälje ut till Walter Lindström som också sätter en trea. Ja, det blir ju snabbt ett stort gap. Oj, den där blocken av Chikaya som har varit makelös här i matchinledningen. Se om han går på korg, det gör han ju. Men Griffins fortsätter att stänka in de här treorna. Wassi går skott. Och tre poäng, Karim Wassi. Johnson, Sasic, Wassi. In under korgen, rundar. Oj, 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 oj! En riktig trollare det här. Oj, Walter Lindström gör det här helt solo. Wassi går själv, går för två och sätter dit den. Karim Wassi! Den här gången av Spires, inte samma gehör från publiken kan man lugnt säga. Hittar den upp den till allihop och den sitter! Wow! Snyggt spel av Lindström, Palmblad. Hittar han inte Spires! Ja, det gör han ju. I motståndarlaget. Motståndarlaget Södertälje som nu anfaller med energi. Har ätit in i matchen via såna här poäng. Och det får de med sig också. Adam Ramstedt. Skott utifrån och sitter. Och för första gången i matchen så har vi Södertälje-ledning. Oj, oj, oj! Han sätter dit den. Tony Bisatsa. Griffin sätter fart ut till Chikaya och Johnson har kyla här. Sömlänningarna har tålamod och här går han på tre poäng. Får tillbaka bollen, ut med bollen till Bisatsa som har satt två treor. Och här sätter han sin tredje! Tony Bisatsa. Gichenska som klivit ur matchen, men gör han en väldigt bra brytning. Här kan Niang sätta dit den. Och han lättar i kvitteringen, 70-70. Lite vill jag gå på ut på Bisatsa. Bisatsa för tre nu. Och den sitter för gästerna. 5 av 5. Nu är det dags för sjätte. Och den sitter också. Niang går för tre. Frågan om den sitter här, den går utanför. Och det är Södertälje som kommer att gå vinnande ur den här striden. Man vinner på bortaplan med 77-74.